fram någonting coolt. My life is for soldiers. Ja, jag tänkte jag ska köra Magnum, men den var jag också bannad. Ja, jag vet. Jag blev trippelbannad. Jag blev dubbelbannad. Sen tog du min hjälte och så tänkte de inte en köra Magnum, så var tvungen att köra. Ja, men då, vad skulle jag ha spelat? Hade jag börjat våld inta med en klingis. Ja, egentligen borde man ha gjort. Nej, jag borde inte ens köpa. Jag måste köra eller man kör inte, kör man en staff. Gå och spell, Sander. Why do we have right click ignore, thank you, now you are shutting the fuck up. What? For all eternity. Fuck off. Next, goodbye. Creeps are about to spawn, you fucking idiot! Fan vad nice alltså. Käften. Shut the fuck up, monkey. Kastar väl bara ett litet tantrum. Får han gör om han vill. Varför är han så jävla blå för? Är det Ikor-grejen? Varför? Ja. Tråkigt. Ska bara lämna och gå next. Det är fucking waste of tid. Vadå nej? Vad fan ska vi göra här då? Hade vi haft vettiga hjältar hade vi kunnat göra någonting. Nej, jag går in i den botten också. Rop, go next eller kom igen nu. Vi kan ju se det här strax. Du ja. Tror de här folk kommer passa. Lämna. Ja, ska du får dubbel, du får ju dubbel remove rating då, jag orkar. Med tanke på den första redan har lämnat, så jag tror inte Frans kommer bli cancelat före. För det andra är det bara waste of dice. Och ska vi slå vara att de inte, någon av de här två kommer inte säga, för de kommer ja, säga men de då kan vi göra en annan version. Ja, men då gör vi det då, före när vi gör det då. Har vi gjort det eller? Nej. You're not going anywhere. Jag tror ändå hade man varit snäckan det här gamet, så hade vi nog kunnat vinna. Nej, inte snäckan, Pubbles. Och vi hade haft en lite bättre start, då hade vi kunnat vinna. Eller om du hade spelat en vettig hjälte. Finns, fanns nej, inga vettiga hjälte. Nej, det vet jag väl. Finns ju inga vettiga för mig heller.
Men vi har en arachna. Det har vi definitivt. Mm. Prisoner var jättearg att du inte gjorde setups med honom. Det där kan lämna. Han blir upprörd då, kan inte bry mig mindre. Det är nästan som att det är ju något ja, helt nytt. Nej, det är tråkigt att någon ska springa tillbaks med honom. Jävlar, easy monies. Jag kan vota om Yate. Concede the game, retards. Som sagt, högst oväntat. Ska lämna en hamfrun. Eller så kör vi bara tills nästa färg. För då har vi ultis. Jag kan få en stärk. De har ju egentligen en värld, typ två värld för jänta. Så är det två värld precis. Fan release, jag undrar den. Eller jag vet inte, kan vi spela ut dem här? Jag tror det. De har rätt skithjälte. Jag vill ändå försöka, det kan vara ja. Kul. Men alltså om vi börjar mega förlora. Jag måste hem alltså. Det får inte vara så jävla kaxigt och nöjligt. Snart får vi pengar. Smycken. Jag ska ta hans boots. Jag väntar på att ta hans boots. BB5. Ja, det blir bara att sitta och... Jävlar, jag drog en jättefulling, jag sålde min egna Power Supply och tog hans. It's a grief. Jävlar. Tänk på ett tag. 4 sekt i Fisher. Alla? 3. Ska jag gå för det? Nej, eller ja. Mm, vad värt. 4 sekunder till Fisher. Jag går nog bara Steph nu ändå alltså. Ser du inte? De feedar ju jävlar. Vad är det? Jag får ju verkligen inte göra någonting. Han ska springa. I don't know. I guess vi kan vinna när de håller på så här. Va? Vision? Ja, den var Vision. Tror jag. Köper jag med mig. För de står och Arachnan står och bonkar. Eller Arachnan, Knesan står och dampar på mig. Ja, på andra sidan, tråk. Jag ulti genom 10. Jag har min ulti, jag stär från 400. Jag tog min level 1. Inte att den är så vi gör. Står vi som botta. Panzer armor activated. Det var du och jag. Vad fan dog jag räkna av liksom? Han blev chipper trippelraketad från max range plus kinesis ultar. Staff inflygandes.
Ah, vadå? Nej, det är bara tom. Där då. You're dead. Jag går nog bara på en skiva, sen kommer jag nog bara staffa vår Armadon till då. Panzer armor activated. Let's go. Armadon run it down, Ayuba. Igen tillbaka. Det är nästa fight om vi vill. 36 ult. Har du någonting? Två säckar jag ofta. Jag har ult också. Jag basar. Jag har ult. Bunkar. Nej, vad du gör då, så va? Ja, snart skrivas guard. Alltså när Armadonnen run it down bara. Dude, can you stop running in and suiciding? Like, why? Are you pretending to be funny? Haha! Fattar inte. Det är typ... Nu ska vi se hur många gånger han dött. Han dött 8 gånger. Jag tror nog minst 6 av dem har varit exakt så där. Cheap direkt alltså. Även fast Icker kan ta bort skiten. Jag har ult och staff nu. 46 min. Jag hoppar på den där. Nej, han slutade på micken. Ult. Nästan en skrivas. Nej, nej. Han gick du tråkigt, vårt lag gör. Lite utav position VM i alla fall det gamet. En del. Det är ju lite svårare än vad det ska behöva vara. Om
bara när Armadonen skulle dö hälften så mycket så skulle det vara bra mycket enklare game. Ja, nu. Se. Det var inte ens närheten. Worst. Vi säljer sig hans spikar bara ut så där by default. Ja, det är. Dödar han, kan vi backa bara? Nej, är han att döda boss eller? Jag har redan försorgat. Jag vill bara döda han då. Ja, men vad fan hade jag inte... Hade jag inte recipet FML? Ja, men... Kolfinger klickar mitt rövhål. Jag har rullat på tött. Jävlar, fast min har jättemycket längre cooldown. Han har en jävla hellflower på mig. Tji, vad snöd jag har haft en liten tid där. Har de dött? Allt för att jag kolfingrade. Spelat som en kratta och hjälper inte att nu armar de. Alltså hur har de dött så mycket de här två? Jag vet inte. Jag är väg tillbaka, jag är inte upp. Men jag skivas. Jag kan ta torna. Fuck me, vad gör du? Räknade inte med att Moan skulle komma, jag vet verkligen inte varför, med tanke på att vi dödar dem och det finns ju inte direkt något annat ställe de kommer gå anläs de portar ut. Så jävla dumt. Oh, snart chip. Va? Det är väl kan jag fucking göra något? Vet du många gånger när jävla fucking knesisen har bara livskuckat mig? Fuck me! Jag måste backa. Armadon, you have a staff! You can use your ultimate now, Davai! Jag vet inte om det var bästa valet. Ja, jag vet. Men han kanske kan han göra han tror han är odödlig, det är så jävla... Jag tror han bara är efterbliven och kan inte spela spelet. Ja, jag cheapar ju nej. Vem jag ska cheapa dock? Vad som helst. Typ allt utom kinesis när han har lagt allting. Hellflowerad, solo kraken ultad, solo kinesis ultad. Jag är rädd på 7 HP. Jag löste Mo och den andra grabben. Manna inte. Åh, Armadon använde ulti och sprang. Trevligt. Proffs.
funderar bara på att gå på en nullstone. Ja, just det, ska jag fan också. De har rätt mycket skit för det. För om det blir så att Arachnan faktiskt kan positionera sig och han blir överfokusad, så kanske man kan göra något åt det. Eventuellt på 7. Hinner det? Har man tagit den direkt eller? Bra problem. Transmute sign! Use the clip shot! Nu har jag öga. Kolla, Armadon poppin' off. Vad väl ju, kanske. Tänk den där. Stäven kan alltingen göra big plays, eller så kan det eventuellt prevent idioten från att våldfida. Keep on 3. Aj, vad jag får. Så nu ska han springa och våld inta. Ja, han överlever. Kanske bara gå på refresher efter en knullsten. Jag trodde att det var en kinesis. Just det, gör sådär. Annars kommer vi till en torskare där. Jag blir fucking. Jävlar! Du måste fortfarande få öppna upp kartan. Det är ett jävligt stort problem. Annars kommer det bara fortsätta nog länge för att det ska vara irrelevant. Snälla spelet! Hade han DD eller? Nej, jag har bara en miljon. Där bara. Han tror att han bra. Kan du slå på torn nu, please? Get back after tower, get back! Go back! Jag lägger väl bara den här på kolan på han. Kan man ha dubbel på han? Dubbel vadå? Null. Tror inte det. Eller jag vet inte. Den refreshar bara. Då kan jag behålla min. Lägga den när hans försvinner. Det är det. Ja, det är det för nästa fight. Står bara och försöker hålla den. Moa? Han kommer ut strax här. Tror du inte vi skulle vinna den här? Dogs. Han kan få den, han har klickat på den. Han
hade inte positioningsskola av ett fucking då. Båten! Allt det där för 0,4 för övrigt. Jag vet. Men det är ändå så det som är skönast, jag vet. Ska vara done efter det där. Jag måste ringa första. Ja.